morgon och välkomna till UR-akademin. Det är söndag morgon igen. Ja, god morgon på dig Maria. God morgon Andreas. Det är nästan den sista februari idag. Om några dagar så är det mars. Då är det vår nästan. Har du fått några vårkänslor? Ja, det kan vi säga. Det börjar bli ljusare och ljusare. Lättare att gå upp på morgonen. Mm. Ja, det är ju bra. Ja. På söndagmorgonen till exempel. Jag förstår vad du tänker på då. Som ni ser här på bordet så kommer vi att ägna oss åt brevläsning ganska mycket idag. Men först... Inte bara det nu. Nej. Nej, vi har våra serier som vanligt. Här kommer några glimtar från dem. Här har jag fått ett kort ifrån Lars Lövenberg i Ulricehamn som undrar om vi ska ha en kurs i hur man binder in böcker i bokbinderi. Mm. Vad säger du om det? Det tycker jag är en jättetrevlig idé. Ja, det var det väl. Vi har faktiskt pratat om det här förut så att nu ska vi ta en ytterligare funderare och se om vi inte ska göra en sån. Ja. Tack för tipset. Här har jag ett fax ifrån Per Johansson i Boden som undrar om man kan köpa vår akvarieserie som gick i höstas. Jag anar vad du kommer svara på den frågan. Vi har ju sagt det så många gånger att tyvärr så kan man inte göra det. Det går inte att köpa våra kurser på video. Men däremot så kan man ju titta på oss på söndagmorgon eller förstås banda kurserna. Du har ett brev där också du tänkte läsa. Ja, jag har ett brev ifrån Norge. Det är från Gro Kristina Bergli i Oslo. Som skriver ett väldigt trevligt brev. Som handlar om vad? Ja, det handlar främst om att hon har nämligen en del problem, ledproblem och ledsjukdomar. Och hon har tittat då på afrikansk dans och tycker att hon blir mycket bättre när hon följer den kursen. Vad roligt. Ja, det tyckte jag var jätteroligt. Och dessutom så säger hon någonting som jag tycker är väldigt klokt, nämligen att den här dansen har en positiv inverkan även på det psykiska välbefinnandet. Det stämmer nog. Det tror jag hon har helt rätt i. Då tycker jag vi tittar på afrikanska danser. Vi tackar för ditt brev och ser avsnitt nummer 5. Hej, nu ska vi göra en uppvärmning. Och egentligen så ska ni göra den långa uppvärmningen som jag gjort tidigare. Men det går bra också att göra den här korta nu. Så jag repeterar den långa uppvärmningen och går igenom hela kroppen. Så vi börjar med huvudet, åt alla olika riktningar, fram och bak och till sidorna. Så var försiktiga med huvudet i början. Och åt alla håll, så ni får göra det flera och flera gånger, åt alla håll. Och sen skaka huvudet också, försiktigt. Fortsätt sedan med axlarna och cirkla. Ta ut ordentligt även skulderbladen, ta med skulderbladen. Och sen andra hållet. Och sen skaka axlarna. Så att ni också är avslappnade. Sen fortsätt med bröstkorgen fram och bak. Här. Snabbt och långsamt och flera gånger. Fortsätt med höften till sidorna. Och även runt. Höften runt. Så att ni känner att ni är varma. Och sen fortsätt med fötterna. Rulla igenom fötterna. Och sen utsidan av foten här. Så ni känner att ni blir uppvärmda i fötterna. Hälarna. Och sen bara fortsätt på stället och känna att ni har hela fötterna i golvet hela tiden. Och gå 2 gånger på varje fot och gå. Och fortsätt samma sak med hopp. Och ni kan bara hoppa på stället om ni vill, men ta med knäna och upp knäna och hela fötterna i golvet. Så kan ni hoppa så här en stund så att ni känner att ni blir uppvärmda. Och sen skaka. Så
så ni känner att ni är avslappnade i kroppen. Så skaka igenom kroppen. Okej, då fortsätter vi med dansen som vi ska göra. Och idag gör vi steg 6 som jag visar direkt nu. Med musik. Fötterna först, så gå fram, höger fot, vänster fot, fram. Och gå bak, höger fot, vänster fot. Och gå fram, och tillbaka. Fram, fram, och tillbaka, tillbaka. Gå fram, och tillbaka. Tillbaka, höger, vänster, höger, vänster. Höger, vänster. Och ha böjda knän. Hela tiden luta fram överkroppen. Över knän. Fram, fram, tillbaka, tillbaka. Och fram, fram, tillbaka, tillbaka. Höger, vänster, höger, vänster. Och vi gör höger, vänster och långsamt, höger, vänster. Så snabbt fram, fram och långsamt tillbaka och tillbaka. Och fram, fram, tillbaka, tillbaka. Och fram, fram, tillbaka. Så ni har olika tempon där det går snabbt. Fram och långsammare bak, bak och fram, fram och bak. Bak. Och vi sätter på höften som går fram och bak hela tiden när ni går stegen. Så ta med höften, gå fram, fram och tillbaka, tillbaka. Och fram, fram och tillbaka. Och ta med höften. Så det är enkel höft och dubbel höft och dubbel höft. Så höften går bak, fram, bak. Fram, när ni går fram och när ni går tillbaka så går höften det dubbla tempot. Två. Och gå fram och dubbel höft. En, två, en. Och enkel höft och dubbel, dubbel. Och höften fram, bak, fram och gå fram och dubbel höft och fram. Fram och dubbel tillbaka. Så vi lägger på armarna. Så ni kikar här till vänster. Handen vid ansiktet. Och kika till höger. Och vänster arm. Och höger arm. Så när ni går med höger ben, ta vänster arm och vänster hand. Och vänster ben, höger arm. Där. Och där. Och gå fram. Gå fram och gå tillbaka, ha händerna i sidorna. Gå fram, fram och sätt händerna i sidorna när ni går tillbaka. Och ni gungar i knäna och har kontakt med golvet hela tiden. Och ta med höften och fram. Fram och tillbaka, tillbaka. Och med höften också.
Så ni tittar till sidan. Där. Och titta till sidan. När ni går fram. Höger, vänster sida. Ja, så gör vi det här tillsammans med musik. Åt alla fyra olika håll, som jag visade i början. Så först riktning fram, och när signalen kommer så vänder vi oss, och riktning åt vänster. Och sen ett varv till, och sen så vänd tillbaka. Och sen efter signal där igen då, så rakt fram igen. Så vi gör det här med musikerna och lägger på det här. Vi lyssnar på signalerna. Och när vi hör signaler så byter vi till nästa håll. Tillsammans med de andra stegen som jag gjort tidigare. Så från första steget och till det här sista som jag gjort nu. Med musik. Dagens steg. Fortsätter nästa gång. Då är det dags för träslöjden nu, men innan det så ska vi lotta ut vinnaren i våran tävling som vi hade för några veckor sedan. Man kunde vinna den här boken Tälja av Ville Sundqvist. Och du har tagit fram en vinnare här. Ja, ni fick ju skriva in och berätta vad ni hade för glädje av den här kursen. Och vi har faktiskt fått väldigt mycket brev. Massor av brev har vi fått. Det var väldigt roligt. Tackar så mycket för dem. Ja. Och vi har som sagt dragit en vinnare. Nu ska vi höra vem det är. Nu ska jag alldeles strax berätta vem det är som har vunnit den. Prassel, det prassel. Är Thomas Madre i Nyköping. Mm-hmm. Vad skriver han då? Jo, Thomas skriver, han skriver ett väldigt trevligt brev. Han berättar att han sitter hemma i vardagsrummet under kursens gång och tränar och följer de tips som Ville och Jögge ger. Precis som man ska göra. Ja, det tycker vi alldeles riktigt. Mm. Så, ja, där har något trevligt också du kan läsa upp det sista. Ja, jag läser upp det sista också.
Jag tycker täljkursen är en fullträff, skriver Thomas. Fortsätt på den inslagna vägen. Möbelrenoveringskursen är också mycket bra. Inte illa. Nej, vi tackar trevligt för det. Grattis till dig. Ja. För den fina boken. Sen har vi fast gjort så också att vi har tagit fram 2 tröstpris. För det var ju så många som skrev. Och det är också väldigt fina priser. Det är till exempel den här boken I kvinnohistoria. Som vi har gett till Torsten Andersson i Dylta bruk. Ja, det visste inte jag var det låg. Nej, inte jag heller. Men det har faktiskt Torsten skrivit här. Det ligger 13 kilometer norr om Örebro. Får man lära sig något nytt. Torsten skriver väldigt mycket trevliga saker här. Att han har stor glädje av serien. Och han tycker det är utmärkt och sådär. Så att det är värt ett tröstpris, tyckte vi. Vi har valt ut ett tröstpris till. Nämligen den här boken som heter Ung i USA. Det är en ung som har fått den, kan jag gissa. Nu ska jag berätta vem som har fått den. Det är så mycket som Per Kärnberg, och han kommer ifrån Ytterhogdal. Och han berättar i sitt brev hur han har börjat tälja och nu tränar med att göra skedar. Tack för det, Per, och grattis. Nu ska vi se det 7:e avsnittet i Träslöjden, och då undrar man förstås vad det är som händer idag. Ja, idag är ett speciellt avsnitt faktiskt, för Ville och Jöge kommer att ta sig an en rejäl stock så här. Som de ska förvandla till ett tråg. Och här går det undan. Och de använder käckelyxor och skåljärn också. Idag har vi hunnit fram till någonting alldeles speciellt i den här serien om slöjd med kniv och yxa. Och Ville och Jögge ska idag göra såna här lite större grejer, det blir stora tag idag. Det är skålar, men ni kallar det inte för skålar det här egentligen, va? När man har den här typen som man tar av en prästam, så här långa som man hugger från en halvklov som vi säger, då kallar man det för tråk. Tråg, det är lite större skålar. Ja. Och nu vet jag att det är grovarbete på gång här, så jag tänker faktiskt gå lite åt sidan. Det gör du rätt i. Nu ska vi alltså klyva den här aspen i 2 delar, och vi får hoppas att det går fort här. Sätt i den andra kilen också. Så. Jag ska ha det så yxa. Ställer jag mig upp där så. Och då har vi barkaren. Har vi barkaren på sidorna för att se hur sprickan går. Ja, det är den på gång. Så, kan. Och då är det ofta så att det blir lite spännved på insidan, lite inspänd som man kallar det. Men det är bara att hugga bort myxan så där. Ja, den här vi skulle. Ja, vilken ska vi ta av dem? Den där ser ju bäst ut. Ja. Då, om du håller i den så tar jag bilen och planar till den lite. Så kanske. Jag tror det blir bäst. Då måste vi plana till undersidan så att den ligger bra på trågstocken. Och då börjar Ville med en stor täljbila och plana till botten. Och sen ska vi ta oxhyveln och plana till den ytterligare. Det är viktigt att den står bra och att man har riktat upp den ordentligt. För det är det som styr själva sidorna, hur hög den blir, och så att den blir jämn. Vänder vi. Det är pur färsk asp det här. Och det är, så den är ju lätt att hugga och bearbeta. Vänta, ska jag titta så att. Jag tror att vi. Om vi kan ta den så här. I mellan pinnar. Så. Så får du ett.
Han lägger den på skrån så här, så är det nästan som timmerbildning. Och då ser han vinkeln och... Kan du stödja mot den pinnen? Ja, jag... Så där blir bättre. Jag tror att vi tar... Ja, det ser rätt bra ut. Vi tar lite grann på toppen där. Ska vi köra med oxiven då? Ja. Oxiven, den är en riktig oxe. Den har två handtag. Och men vi måste... Det gör att två man kan jobba med den på ett bra sätt. Man blir stark. Vänta, ska jag slå på andra sidan. Den tar lite för lite så här i början, så man måste ställa stålet lite djupare. Vi får trycka ner lite grann på den sidan. Hopp. Ja, ska men den känns ganska bra. Jag tror att vi... Ja, jag tror det är bra. ...går på den. Nu skulle den ju egentligen vara lite planad här. Då ska vi se. Jag tror vi börjar att hugga direkt. Ja, hugg direkt på den. Då i det här läget är det ganska viktigt att man bestämmer sig för hur långt man får gå med checken. Man får inte gå närmare med hålet i själva skålen än kanske dryg decimeter. Så att trågkanten, slutet, är ungefär här när man är klar. Så det blir ungefär där och här kan själva skålen börja. Kan man också rita upp någorlunda mittlinjer så man har kvar på kanterna här. Och den här delen sen, den ska alltså sågas bort i slutändan. För det är jätterätt att det spricker i ändträet här, men faktiskt medan man jobbar med det. Ska du som ska hugga rita eller? Ja, det skulle nog ta lite längre. Här har vi storkäcken. Den ligger där bakom dig. Nej. Här så. Och då använder vi ett verktyg som heter käckel, som är en tväryxa. Kallas käcksla på många ställen. Jag tror jag hugger upp en skåra här först. Med yxa. Och det här gör han skär av fibrerna. I mitten för att komma ner med käckelyxan så att de spjälker ut av sig själv. Och då börjar man nerifrån och så jobbar man framåt så att den spjälker ut allt eftersom. Och ser till att man står stadigt och bredben. Så kan man börja med att hålla handen här uppe och sen när man går ner så släpper man efter. Då får man utnyttja man yxans tyngd och svung så att säga. Jögge, där tror jag faktiskt vi får bryta det här tunga jobbet. Och fuska här nu då, för att vi hinner inte få det här färdigt helt enkelt idag. Ja, det blir lite trångt om tid. Utan då hade ni ju här ett ämne som ni har jobbat mera på. Och då får du bara berätta
hur man gör sen. Men först ska jag bara några ord här. Det var asp, färsk asp ni högg in. Och det var en tjeckelyxa heter det då, eller tväryxa, eller vad, ja. Tjecksla. Urholkningsyxa. Ja. Och det var stora grejerna ni körde med här nu. Ja, visst. Man kan ju också använda en lite mindre yxa. Ska du komma? En sån här typ av tjeckel som är lite mindre, som är nog så bra. Som ja. Då jobbar på det här sättet inuti. Mera exakt, det kan visa här. För att man kommer väl till, man gör ju finjobb sen va? Ja, så här. Det blir lite andra slängar då. Och där kan man faktiskt, när man har tränat upp sig, så kan man bli ganska exakt även med den här lilla tjeckelyxan. Den här då, för att ta den som vi nu, vi måste som sagt, vi hinner inte med så mycket mer. Är det tjeckelyxan ända fram här alltså? Nej, här är då ett bildhuggarjärn. Då har ni gått in med skoljärn, bildhuggarjärn. Ja, visst. Och sen är det här format på ett annat sätt på det viset att man har börjat tolka på från utsidan, det syns här. Ja. Så. Då får man den där formen. Då blir det lite som en båt så här. Automatiskt. Ja. Och snabba drag om man går igenom vad som händer sen. Det är att man hugger ut den på insidan och renskär den även med bildhuggarjärn på insidan. Så att den blir ungefär så här slät. Va? Sen när man har gjort det och bestämt sig för formen på insidan. Då går man över på utsidan och hugger bort med yxan på huggkubben sidorna här. Va? Och se till så att den blir ganska tunn. Det virket är längs med veden. Och där det är tvärved så blir den ungefär en tredjedel så tjock. Och det är för att tvärved spricker alltid lättare och är alltid känsligare för stötar och så. Då måste man kompensera det med att ta lite tjockare material. Va? Mm. Sen torkar man den ja. I torrt sågspån. Så att den torkar långsamt under några veckors tid. Det är det går ut på med sådana här träd. Det ska torka långsamt, för annars torkar det för plötsligt på några ställen. Ja, och så vidare, jo, ja. Precis. Och då spricker det. Va? Man får vara ganska försiktig. Ja. Och då är det utsparat här lite spännbitar. Som man sätter fast den i huvudbänken. Så att man kan gå efter och renskära då med bildhuggarjärn. Och få en slät, fin yta direkt av järnet. Och sedan, även vända på den. Och jobba med torka. Ja, sedan har torkat, ja. Och även då använda bandkniv och lapphyvel och små hyvlar för att få ett. Och kanske lite olika konstnärlighet med att dekorera. Det kan man göra. Vi har ju Bengt Lindström från Västerbotten som är suverän trågmakare. Ja. Det finns några som använder det här som gör det här som konstverk. Ja, absolut. Det gör det. Men längre hann vi inte göra färdigt idag. Tyvärr. Tack idag igen då från Moragården på Skansen. Det är alltså den här boken som Thomas Madre har vunnit. Det var det sjunde avsnittet av Med yxa och kniv. Vad gillar du det handlaget? Det var inte illa det där. Det är mer än vad man kan. Ja. Mm. Du, vad blir det nu? Nu så ska vi fortsätta vår miniserie om musikanter i Stockholms tunnelbana. Och idag så blir det en rysk folkvisa. Thank you.
Du, vår tv-tekniker, var han inte synlig det här avsnittet? Det var svårt den här gången. Han skymtade knappt. Ja, det måste ha varit väldigt lite. Ja, jag tror att man får spana efter honom i de kommande avsnitten av den här serien. Ja, men då väntar vi med den tävlingen till nästa avsnitt. Ja, för nu var det svårt faktiskt. Ja, du har ett brev där. Här har jag ett brev, som handlar om släktforskningen. Och det är från Bernt Lind i Lyckeby, som ligger utanför Karlskrona, utgår jag ifrån. För det är en stämpel därifrån utanpå. Karlskrona, kommunen med vind i seglen. Jaha, är det deras slogan? Ja, tydligen. Han undrade här, Bernt, hur många avsnitt har sänds i släktforskningen fram till den 13 februari? Det var för 2 veckor sedan det. Och eftersom det är 8:e avsnittet idag så var det 6 avsnitt som hade sänds fram till dess. Mm. Sen undrar han det här. Finns serien släktforskning på video så att man kan köpa den, undrar han. Men det har ju vi svarat på så många gånger. Okay. Och det är att man kan inte köpa våra kurser på video, tyvärr. Men det går inte med släktforskningen heller. Men man får titta på oss helt enkelt på söndagmorgon 9:00, repris måndag. Då ska man banda programmen förstås. Då får man den själv på video gratis till och med. Sen har han fast en fråga här som jag tror inte du har fått förr i hela ditt liv nästan. Finns den här serien på ett kassettband? Ja, hur menar du då? Ja, alltså ett sånt litet ljudkassettband. Ett vanligt sånt? Alltså, du menar som att man tar bort bilden och så bara har ljudet kvar på kursen? Ja, då tror jag att jag kan svara nej på den frågan. Det gör det inte. Nej? Nej. Det gör det inte. Finns det några kursböcker under Bernt också? Ja, vi säljer inga kursböcker till den här serien, men däremot så kan du vända dig till RAMS eller Forskarcentrum. Eller naturligtvis till bibliotek eller bokhandlar som har böcker om släktforskning. Sen kan man säga också att i det 10:e avsnittet så kommer Mikael Svensson att visa massor av släktforskningsböcker. Så att om du hänger med i den här kursen så kommer du få massa boktips på slutet. Om 2 veckor. Mm. Ha, sen har jag en sista och femte fråga här från Bernt som är: kommer serien i repris? Ja, nu är det ju lite svårt att säga eftersom den här serien håller på att sändas just nu. Så att vi har inte kommit att tala om reprisering av den ännu. Utan men kanske kan man säga. Det är väl troligt att den kommer att göra det så småningom, ja. Nästa år kanske eller så. Mm. Ja, det var dem. Hoppas du är nöjd med de svaren, Bernt. Ja, nu blir det släktforskning. Hej och välkomna till ännu ett program i serien där vi lär dig att släktforska. Och i de 2 senaste programmen så har vi följt Erik Arnqvist, född 1769, liv genom olika protokoll och längder som vi har hittat. Och i förra programmet så var han klockare i Junsele när vi slutade. Och jag hade precis läst ett sockenstämmeprotokoll där det kommer fram lite klagomål på hur han sköt sina sysslor. Mm. Och vi börjar få misstänka att han kanske inte har det så lätt, att han kanske inte trivs riktigt i Jöns, eller? Nej, tydligen så är han och prästen inte helt kontant med varandra. Men det fanns annat trevligt i Jöns, eller, som gjorde att han kanske trivdes bättre? Ja, för 1795, alltså året efter han kom till Jöns, gifte han sig med bondedottern Sara Persdotter och fick 5 barn. Det stämmer, kan ju tänka på det här flyttningsbetyget där det stod att han var till äktenskap ledig. Mm, precis. Och nu har han gift sig och skaffat barn. Ja. Men vad finns det nästa anteckning om honom? Ja, han dyker upp ytterligare i sockenstämmeprotokoll. Jaha. I Jönsli. Vad rör det sig om den här gången? Då ska han ha tjänstledigt. Jaha, de var så pass moderna så redan på den tiden. Ja, Sverige har varit lix i alla tider nästan. Ja. Kan man se varför han ska vara tjänstledig? Ja, vi kan titta på mycket kort igen. Så får vi se det. Jaha, här kan man se, men det är väl säkrast att du hjälper till att tyda den här skriften ändå. Klockaren Erik Arnqvist begärde i anseende till sina hushållsomständigheter tjänstefrihet på 1 år, räknad ifrån nästa maj, vilket honom beviljades med villkor av fullt ansvar för kyrkans tillhörigheter och tjänstens förrättande, samt att innan nästa nyår giva till känna huruvida han vid klockartjänsten ville bliva bibehållen. Till klockartjänstens befriande under denna tid gillades allmän torparen Jakob Åkerström, vilken redan flera gånger gjort tjänsten. Detta ogillades av herr sockenpredikanten Tolbom,
men utan anförde giltiga skäl. Så prästen har någonting emot Erik? Ja, det hade han. Han ville inte att han skulle vara tjänstledig, eller? Nej, och det som är förvånande här är att den här Jakob Åkerström också blir klockare. Och denne tål inte prästen se för sina ögon. Så vi har en besvärlig präst här? Ja, tydligen, i och med att han gjorde sig ovänner med alla som hade klockartjänsten. Men hur går det sen då med Erik? Han är tjänstledig då från klockartjänsten, men den dyker han upp härnäst? Det rör sig då om ett halvår. Då säger han upp sig. Aha. Samma år 1811. Och flyttar från Junsli till Torsö. Socken som ligger nordväst i länet. Och där har du också hittat något gammalt protokoll då, eller? Ja, just den här uppsägningshandlingen kan man kalla den för, ja. I sockenstämman. Är Erik som själv har skrivit den då, eller? Utan de relaterar till ett brev han har skrivit, så att vad sockenstämman läser upp. Ska vi se då vad sockenstämman har att säga om att han säger upp sig? Klockaren Erik Arnqvist hade ut i handbrev till herr kyrkoherden avsagt sig klockaretjänsten ut i denna församling, men hade av icke kända orsaker, oaktad kallelse idag, uteblivit att redovisa. Kyrkoherden tillkännagav att klockaretjänsten ut i Junsli således vore ledig, samt anbefallt om notifikation därom ut i allmänna tidningar, med utsatt ansökningstid till 6 januari månads slut. Varefter kyrkoherden ville utsätta provdagar, för vilken på förslag kunde uppföras. Det man slås av först är att det är väldigt modernt, men det är tjänstledighet och nu är det provanställningar. Och... Precis. Det är lite fascinerande att det har varit så genom århundraden. Ja, visst är det. Verkligen. Är Sverige lite unikt på området, eller? Ja, vi har varit ovanligt byråkratiskt genom århundraden sedan Gustav Vasas tid. Mm. Men då har alltså Erik Arnqvist slutat här som klockare. Vart tar han vägen nu? Då flyttar han till Torsö socken då. Och blir klockare även där? Klockare och bonde där. Hur trivs han där då? Vet du någonting om det? Där trivs han väldigt bra, för där blir han socknens allt i allo, kan man säga. Jaha. Det, som det sägs i gamla släktuppteckningar, han blev lite av advokat. Han tog antagligen på sig att sköta testamenten och bouppteckningar och skrivelser och dylika sysselsättningar. Ja, för det var ju ovanligt. Han kunde ju läsa och skriva och duktig, hade gått 6 år i trivialskola. Så det är klart, han var en mycket lärd man då. Ja, det var han definitivt. Men när det gäller den här berättelsen då, som vi försöker få reda på om den är sann eller inte. Att han skulle ha varit med och räddat livet på Gustav III. Har du hittat något mer som kan styrka det? Det finns en släkttradition från den tiden att människor berättar att de minns i efterhand minns gubben Arnqvist som en krokig gubbe i grön rock med en medalj. Och det skulle vara den här tapprättsmedaljen, ja, då, som precis. Enligt berättelsen han ska ha fått av kungen. Mm. Har du lyckats spåra medaljen? Nej, inte så att vi vet var den finns idag, men någon ättling till honom tog med sig den till Amerika vid sekelskiftet 1900 ungefär. Och där tappade han bort den medaljen. Ja, så kan det gå. Mm. Men det verkar ändå som att allt vi får fram tyder på att den här berättelsen ska vara sann i alla fall. Och medaljen hamnar någonstans i Amerika. Ja, precis. Och till Amerika, ja, det var ju många som åkte. Och det är det vi ska ta upp i nästa program i vår serie om släktforskning. Vad man gör om man har släktingar som har utvandrat till Amerika. Eller kanske om en släkting kommer ifrån Finland eller Norge och kommer till Sverige. Men det får ni veta mer om i nästa program. Hej då! Är du släkt med Erik Arnqvist? Kanske, ja. Det vet man ju inte sånt. Däremot, jag vet ju fast att jag är släkt med Martin Luther. Va? Ja, det visste du inte. På allvar alltså? Ja, du är det? Allvar, ja. Har du släktforskat då? Alltså, så att du inte jag, men det finns de som har släktforskat. Så jag har sett en litet träd, eller man ska säga. Jaha, där ser man. Mm. Så det är därför som du har så sträng moral då? Ja, kanske. Det vet jag inte. Men om han nu var så sträng den där Martin, det... Jo, men det var han väl. Tror du det? Ja, tror jag han var. Kanske. Mm. Är det om det är vi som har hittat på det? Jag vet. Ja, det här känner jag att det kan bli en lång diskussion. Jaha, ja. Det får det inte bli. Nej, då får vi gå över till någonting annat. Vi kan gå från M till M, till exempel. Mm. Från Martin Luther till möbelrenovering. Ja, smidigt. Ja.
tyckte jag var fint. Bra. Ja, idag blir det retuschering, va? Vi håller på med slutarbetet på vår stol. Där vi försöker återställa den så gott det går, det skick som den en gång var. Och som vanligt så ger vi er en möjlighet att följa hela processen i lugn och ro. Så luta er tillbaka och lär. Hej och välkomna tillbaka till vår möbelrenoveringskurs igen. Vi befinner oss som vanligt på Möbelhantverksgården här i Enskede, jag och Christian Fogel. Och vi har kommit ganska långt med den här allmogestolen. Vi är framme vid slutskedet kan man väl säga, det är retuscheringen av den. Den är helt förberedd för retuscheringen nu. Vad är det vi ska... Ja, vi kan väl börja med att tona in de här pluggarna som vi har nytillverkat här. Vad är det vi ska göra totalt sett idag? Vi ska dels retuschera över då såna här pluggar som är för ljusa, eventuella spackelställen ska man ta också. Och vi hade ju också benet här som vi tyckte var lite för ljust, va? Vi får tona in det en aning. Och så kanske den här svarta kanten som löper här, de här fragmenten av den här gamla svarta sitsen kan vi förstärka lite grann i tona in lite grann i bakkanten här och på sidan. Och sen ser den väl lite tunn ut här uppe, så vi kan väl lägga på lite här upp på krönet där. Och sen ska vi slutligen vaxa den också. Ja, sen tycker jag att vi kan vaxa över alltihopa då för att lägga ett skydd på den, en slutfinish på den. Lite lyster också. Och ge färgen lite näring också. Vad är det vi börjar med? Det var de här det. Då kan vi väl börja med att betsa in dem med lite spritbets då. Varför ska vi betsa? Ja, jag tycker att den är lite ljus i tonen. Så att när vi sen, annars får vi problem när vi ska lägga på retuscheringsfärgen på det här. Så att vi dämpar den lite grann i tonen. Du har gjort i ordning en bets här. Ja. Det gör man också själv, köper. Ja, det kan man göra. Som är avpassat till det här. Kan jag ta den här? Ja, den går bra. Vad är det viktigt att jag nu håller mig till den här? Ja. Det är för mycket? Nej, det där går nog bra. Så, ja. Här ska jag alltså inte komma utanför. Nu är den här lite brun i färg, men det gör ingenting. Det blir... Där blir nog bra det. Gör det någonting att det blir lite... Du ser det vitt i kanten runt fortfarande. Ska jag försöka få bort det? Det där blir bra sådär. Okej. Jag tar även lite på den här fram då. Oj. Kan jag göra sådär? Så. Ja. Nästa steg. Ja. Då ska vi blanda till en retuscheringsfärg då. Och då har vi engelskt rött här. Och så har vi då linolja och terpentin där borta som vi har blandat lika delar. 50-50. Så det är en ganska mager blandning. Vi har också gjort en liten provsticka här då, så att vi ser att det här är så nära som vi kan komma här. Det här du blandar färgerna själv, det går inte att köpa det här? Nej, det här, vi ska ju ha samma färg som det har varit i originalet. Och det här är blandat då med engelskt rött från början. Och för att få rätt nyans och få rätt färg så måste vi använda det gamla pigmenten som vi har haft. Och även kanske också de gamla bindemedlen. Och då tar vi lite grann av det här. Så. Och så har vi då halvoljan här. Halvolja, kallar du? Ja, det var hälften olja, hälften terpentin då. Ja. Och så blandar vi ihop lite grann av det här då. Och nu ska det här bli en väldigt svag färg alltså. Ja, den här kan vi ju styra då genom att lägga på den lite tunt då. En vacker färg. Ja, den är hemskt vacker, den här engelskt röda. Och då har vi liksom rivit ihop det här nu så att vi har blandat oljan med pigmenten ordentligt här. Så. Man kan ju också blanda i andra pigment för att bryta den här sen. Skulle vi inte hitta rätt här så kanske vi hade haft i lite pariseblått i det här. Eller lite svart också. Vi har ju kimrök här som vi kan använda. Men vi provar med det här får vi se. Vad ska vi ta för? Den här, blir den bra? Den blir bra, ja. Ska jag prova här? Då kan vi väl lägga på lite försiktigt här får vi se. Ska jag ta väldigt lite då? Även här uppe?
Så. Mm. Det kommer ju lite grann på den här ja. Om du. Men vi ska försöka hålla oss på de här ytorna som vi ska retuschera. Inte kladda utanför så mycket nu. Är det för tunt tycker du nu? Eller räcker det att ha Lägg så här lite? Lägg på lite till då får vi se. Nu vart det väldigt mycket. Mm. Enormt mycket faktiskt. Ja, då kan vi ju torka av lite grann så här då. Så där. Mm. Går du även här neråt lite grann? Ja. Nu kanske man får göra det här i flera steg. Att vi lägger en grundton och så kanske vi går på med en lite mörkare va. Vi får också titta lite grann på hur det här ser ut när det har torkat. Nu är den här färgen rätt ljus här, men när det här torkar sen så kommer den att mörkna. Så vi får ta hänsyn till det. Och sen sa vi också att vi skulle vaxa stolen så att de omkringliggande partierna här kommer att bli mörkare. Ja. Mm. Hur ser det ut det där nu då? Ja, det där ser rätt bra ut. Och det här kan man provar sig fram. Ja, lite... ja. Viss känsla i det här du? Ja. Avgöra mycket. Det är som ett konstverk här. Vi får titta på det lite grann så vi ser helheten sen. Okej. Okay. Så kan vi då torka lite så här. Mm. Sen går vi runt så att säga hela stolen på det sättet. De ställen vi tycker behövs. Ja, de, just det. Men vårt mål är ändå att få den här nya som vi lägger på att vara så lik som möjligt den gamla. Ja, åt det hållet i alla fall att vi får en ton på den. Det kanske räcker så. Vi behöver inte, för att hitta den här gamla färgen, det kanske är svårt. Den är 150 år. Så att den har ju bleks och påverkas på olika sätt. Vi får ju också tänka på framtiden att den här retuscheringen kanske kommer att ändras också. Så att en ton är nog ganska bra att lägga på bara. Ja. Mm. Och förutom, ska vi lägga nu utav den här förresten på de ställena jag betsade också? Ja, då har vi pluggarna nu där betsen har torkat då. Som vi kan lägga på lite grann på. Kan vi ta en mindre pensel tror jag vi ska ta till det. För att den där är lite stor. Du, jag överlåter det här till dig eftersom det är en ganska liten yta där. Hur mycket du tar. Det är nästan exakt samma. Mm, ja, det ligger nog ganska bra. Vi har ju provbiten här också. Vi ser att den mörknar ju lite grann när den torkar också. Den suger in bra där också, det är för att det är ändrat. Ja, det får, så därför får vi ta lite försiktigt då. Hade vi en här framme också? Jag har en där också. Mm. Ska du ta den då kanske? Nej, ta den. Ska jag ta den? Så inte blir något. Det är väldigt bra. Och vi duttar ju också med en trasa här då för att dutta in det lite grann så att det inte blir så skarpa kanter. Mm. Och sen får vi upp en del av oljan här också så att vi får en ännu magrare retuschering. Ja, ska vi ta och titta på det svarta då? Ja, då har vi det svarta kvar. Och till det då behöver vi ha kimrök då. Vad är kimrök? Ja, kimrök det är ett sotpigment då. Och det är ett mycket gammalt pigment som man förr gjorde av never som man eldade i en liten låda. Och då fick man sot på lådans kanter som man sen skrapade av och använde till pigment. Men du kan man använda, kan man elda praktiskt taget vad som helst? Eller? Nej, det var björknever som man eldade efter gammalt. Använder samma halvoljan där också? Ja, det gör vi här. Kan ta en större pensel till det här? Ja, det är nog inte så dumt att ha där. Det ser väldigt svart ut. Jag menar, det är inte risken att det blir för... Vi får ta lite försiktigt nu. Vi kan ju förtunna den här också. Mm. Mm. Vi får... Jag överlåter till dig att starta här. Nu vrider jag upp den här. Det ser ut som det är bättre att ta för lite än för mycket. Är det så? Ja, precis. Det får ju inte se nymålat ut här heller utan det ska ju vara en liten illusion här utav den gamla kanten. Vi bara bättrar den lite grann så här. Mm.
Man ska fortfarande se lite trä i den. Ja, det får ju inte se nymålat ut här nu, utan vi bara bättrar i den där lite grann sådär. Ja, det var lagom blandning det där. Mm. Ja, sen ska vi då, sen går man över då alla partier, även de här där vi vill ha svart på sitsen så att ja, säga. Ja, just det. Men lägger i det med försiktighet, ja. Du vill bara att man lägger det längst bak. Mm. Sen fanns det ett annat alternativ till den där retuscheringen, nämligen vax. Mm. Ja, oljefärgen här får man ju vara lite försiktig med, för att det är lättare att ta bort ett vax som vi har pigmenterat. Ja. Du kan blanda alltså pigmentet i vaxet istället och då blir det betydligt snällare, eller? Ja, det blir det. Det är ju lättare att ta bort också. Färgen suger ju in på ett annat sätt och kan kanske skadas eller förändras också över tiden. Det här är lite skonsammare. Och det är ju kanske lite enklare att göra också. Sätter jag nu på det här någonstans där jag sen ångrar mig, då kan jag alltså... Då kan du tvätta av det här med terpentin då. Mm. Ja, det ser ut som en fin massa. Mm. Men det här använder du inte pensel, inte? Nej, här kan vi lägga på med en liten trasa då. Det går ju med pensel också. Ska vi ta där upp till? Vi pratade förut om att den där... kanten var ja. Det finns nästan ingen färg på den här. Nej, alltså. Vi kan väl pröva lägga på lite vax där, får vi se. Oj, vad rött det blir. Ja, vi får lägga på lite tunt här nu så får vi torka av det här sen. Kan jag ta lite här på kanten också. Men om vi nu kommer på att det där är för rött, då kan vi alltså bara ta bort det. Ja, då torkar vi av så här. Vi ska ju bara ha en ton här. Det var ju precis samma sak som här nere. Vi bara en ton då. Mm. Så att, och det här kanske man också får göra i flera steg. Man kanske får mörkare med lite svart i eller någonting. Det får man prova sig fram. Mm. Men här ser man att det blir ganska bra det här. Sen kan man stå. Jag tänkte på en annan sak. Penslarna som jag har lagt här nu, är det bara att tvätta av dem i vatten eller de? De tvättar vi i såpavatten sen. Ja. Sen kan man alltså vaxa hela stolen. Ja. Om man vill ha lite lyster på den och så. Antingen kan man ju vaxa hela stolen med den här röda färgsatta vaxet då, eller så tar vi ett neutralt vax då. Och då har vi ett en liten linnelapp här. Mm. Linne är bra för att det luggar inte. Jaha, gör bomull till exempel? Ja, bomull kan lugga lite grann. Och det här kan vi då lägga på. Och då ser vi här också att vi får en mörkare nyans då. Nu får man ju vänta kanske till retuscheringarna har torkat först och så lägga det här efter natten. Så får det här sitta på över natten. Det blir fin färg. Ja. Mm. Ja, det kommer bli en väldigt vacker stol där. Ja, och efter natten då så kan vi ta en trasa och bona på det här med. Och så kan vi avsluta då med en tagelborste och nöta över ytan. Mm, det är riktigt häst. Det är hästtagel då, ja. Så då får man en väldigt fin yta. Det låter alldeles utmärkt. Mm. Ska vi kasta oss över det här arbetet? Mm. Och medan vi gör det så får ni avvakta till nästa program. För då kommer vi att fortsätta med målning av nya stolar. Vi kommer att ha ett par nyinköpta trädena stolar. Men det går bra även om man vill måla avlutade stolar. Mm. Inte sant? Mm. Så då får ni titta på oss då. Hej så länge. I höst så kommer vi börja sända någonting som heter Önskedansen. Vad är Önskedansen för något? Jo, då är det så att då får ni skriva till oss och önska er danser från vår serie i sällskapsdans. Och så sänder vi de som är mest vilka populära. Vilka man vill alltså? Ja, i princip vilka man vill. De man vill se i repris helt enkelt. Men hur ska man nu kunna komma ihåg vilka? Vi har ju sänd hemskt många. Jo, men då har vi en lista på alla som man kan välja på som kommer här.
Naturligtvis kommer vi visa den här listan flera gånger under våren så ni har chans att titta på den igen. Mm. Så glöm inte att skriva in vilken dans ni vill se igen. Nej. Och du skulle helst vilja se hiphop 2, eller? Ja, kanske. Det var en bra gissning. Vad trevligt. Det här var hösten, men nu ska vi se vad som händer i nästa vecka. Det var allt som vi hade att bjuda på idag här i UR-akademin. Mm. Den här söndagmorgonen håller på att ta slut. Vi har haft väldigt trevligt. Ja, hoppas ni också har haft det. Mm. Du har ett kort där som du avslutningsvis skulle vilja säga någonting om. Så tänkte jag läsa lite några rader från. Det är från Inga-Lill Fjällström i Fjällbacka på västkusten. Det var väl ett bra namn där? Ja, var det. Och Inga-Lill, hon skriver att hon är väldigt inspirerad av täljkursen. Hon har gjort en kniv och sen har hon gjort en sked. Och nu håller hon på med en roddbåt. Inte illa. Nej. Här har jag fått ett kort ifrån Kerstin Brunsell som bor i Långås. Hon skriver bland annat att vi skulle väl kunna ha en kurs i docktillverkning. Det var ett strålande tips. Tack för tipset, Kerstin. Det var mycket bra. Därmed så är det slut för idag. Vi ses igen om en vecka nästa söndag klockan 9. Hej då. Hej. Hej, här står jag med Bengt, många år i motorbranschen Malmgren. Hej Bengt. Hej. Bengt har lovat att lära mig hur man meckar med moppen, för det vet jag ingenting om. Och om ni också vill lära er det, så titta på oss.